Vad ska vi göra för något? Nu ska vi handla fredagsmys. Ja, ja, visst. Ja, det är fredag. Ja, det här blir bra. Här har vi det. Här är det. Aha. Äter du tacos varje fredag, eller? Vad ska man annars äta? Mjukbröd måste man ha. Det är ju inte så bra, nej. Man kan ju ta en sån där, men det brukar ju bli så att en äter man och sen ligger resten och möglar. Liksom. Ja, men gör det. Och så stark sås blir det. Eller medium kanske mer som barnen gillar. Green jalapeno hot. Det är för dig. Men inte till tacos. Ja, den är ju som du ser på tacohyllan här, så att den ingår liksom ja, i upplägget. Ta den. Där köper man inte längre, de här gamla skalen. Det finns ju de som gör det fortfarande. Ja, det är ju helt enkelt för att det är godast. Och de har utvecklat dem lite så att de står av sig själva numera. De har produktutvecklat kan man säga. Det här tycker jag är skönt. Man slipper göra egen guacamole man köper färdig. Den här är ju godare. Det är ju lite fusk så att säga, men okej. Okay. Mm. Nej, då köper vi avokados och gör vi egna, visst? Ja, det blir ju godare då. Ja. Nej, inte den. Inte den. Ja. Den tar vi då. Nej, inte den. Nej. Nej. Det är svårt det här. Mm. Ska vi se. Ja. Nej, inte den. Inte den. Inte den. Ja. Mm. Ja, just nu nej, köper jag avokado med... Ja, strunt samma, men jag kan komma nej, sen. Inte den. Inte den. Ja, oh, absolut. Ja. Mm. Här har vi dem. Mm. Mycket bra. Snabbt gick. Ja. Måste vara noggrann. Ja.